Ja, Conny. Det är piglördag. Det är det. Det är det. Händer det någonting överhuvudtaget? Det gör det definitivt. Både, okay. Både här och där kan man väl säga. Ja. Ganska dramatiskt ändå. Ja, det tycker jag väl. Det händer ju inte mindre i världen än någonsin förr under mitt liv i alla fall. Nej, det gör ju inte det. Faktiskt. Det kan jag hålla med om. Och det här med valfusk verkar ju liksom gå som en röd tråd. Ja, det verkar gå liksom. Genom, på global skala alltså, som en röd tråd. Det verkar riggat. Det verkar jävligt riggat. Ja, och dessutom verkar det vara så att man har låtit det bli riggat. Ja, det har varit riggat, men man har tillåtit fortgå för att kunna samla in och dokumentera. Det blir som att man försöker skapa en bild, alltså lite optik på något vis. Alltså. Mm. Så att människor ska se. Se det de inte förstår. Det går inte och räcker inte att förklara till. Det måste vara en bild. Alltså. Mm. Det är ju ändå så här till sist och syvende att om vi inte klarar av att räkna ut vad som händer där framme givet den information vi har här och nu. Mm. Då blir vi tvungna att genomlida det där framme. Ja, det är lite så. Alltså. Ja, det är bara, antingen så kommer man på det nu och så gör man något annat så man slipper hamna där som man tycker ser trist ut. Mm. Eller så får man traska på tills man är inne i det trista och lära ut av det då. Det är bara så. Ja. 30 augusti. 30 augusti, vet du. Onsdag. En onsdag är det. Och det är piklördag. Ja, och det är fortfarande 2023. Ja, det är det. Det är dags för ett onsdagsmys. Ja, hokus pokus. Jag tänkte, vad fan satt och väntade. Här kommer jag göra en varskott. Jag har klarat av det. Ja, det är mycket alltså. Mm. Ukraina verkar gå jättedåligt för Ukraina faktiskt. Det gör det faktiskt, ja. Det verkar precis som att... den amerikanska militären kliver närmare ljuset från verkligheten på något vis. Alltså. Mm. Verkar komma liksom mer i dagens ljus. Absolut, tycker jag. Man kan säga. Och det ska vi ju mer och mer hos fler och fler. Det verkar. Men, ja, lite så kanske. Jag gillar det så. Men ja, alltså militären, jag tycker den blir mer och mer synlig för den som tittar efter, alltså helt klart. Ja, men det är väl lite sådär, om man ska skapa den här optiken och genom händelser och så vidare, då verkar väl det ändå vara ett tecken på att man har insett att det räcker inte med att förklara eller säga som det är allt på en gång. Nej, om folk inte fattar så fattar de. Det spelar ingen roll hur mycket du säger hur det är om folk inte begriper det. Nej, men lite that's så it, kanske. Bara. Ja, lite så. Vad ska man ens säga i det läget? Jag vet inte det, men jag tyckte det är liksom som en sång man tänker på lite grann att är det ett folkbildningsprojekt, då är det ju folkbildningen som är poängen. Ja. Det är inte att rulla ut en färdig lösning och säga så här är förutsättningarna och där har ni att rätta er efter. Nej, det är ju också så här, om du får en färdig lösning så löser allting, men vilket skoj liv du har sen då? Det är inte en stor del av livet är att möta de utmaningar som kommer och lösa de situationer som uppstår, eller? Jo, alltså, det kan man ju tänka sig. Ja. Sådär alltså. Men först ska vi som vanligt tacka för allt ni gör. Mm. Ni är fantastiska och ni märker själva. Det här tar en rätt så bra utvecklingshastighet. Ja, ja, nu fan. Ja, ja. Och vi är ändå inte uppe i toppspeeden på långa vägar. Alltså, men nej, det börjar fan snabbare av år. Mm. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karnova.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Tack för att ni finns, helt enkelt. Ja, det blir så mycket roligare. Ja, det blir ju det. Ja, det Cornelia var ute på vift igår. Det var
faktiskt. Ja, hon pratade med Ulf Bergestrand. En repris där lite på vad jag gjorde här för några veckor sedan. Hon pratade med Bergestrand. Men vi lyssnade på den här, va? Det gjorde vi. Och de höll fan på ett par timmar. Två och en halv timme nog räknat. Var det så långt? De hade gått på samma skola och en massa konstiga grejer som kröp fram i de där sammanhangen här. Det var ju lite trevligt. Lite väl. Det var många som tyckte det var jättebra. Kanske jag är det så. Jag tyckte det var jättebra. Ja. Den här ruttna demokratiutredningen, ja. Vem tror du då som egentligen beställde den? Nej, jag tror det är som de sa. Jag skulle aldrig ljuga om något. Nej. Jag har aldrig funderat på hur tågordningen borde vara, liksom. Så. Nej, vad ska man säga? Du har varit inne på det förut, ju. Det här med Säpo och FOI. Vilket förhållande de har till varandra. Vem som borde fråga vem om vad, liksom. Lite så kanske, va? Lite så. Kan man tycka. Lite märkligt det där. Jättebra samtal i alla fall var det. Tycker jag. Tycker jag också. Tycker jag absolut. Jättebra faktiskt. Jag kan säga att det är inte många samtal som är 2,5 timme långt som förs på svenska som jag pallar och lyssnar på. Nej, vad bra. Så det var mycket trevligt. Ja. Men det sagt så ska jag väl säga att det beror på mig och ingen annan. Så, det, så är det. Ja, vad ska vi börja med? Börja med Ukraina då kanske då? Kan börja med Ukraina. Det verkar som att den franska tidningen Le Figaro hävdar att den tyska utredningen är övertygad om att den här var en operation med Nord Stream som var gjord av Ukrainas väpnade styrkor med stöd av västallierade. Och det är väl inte en vågad gissning att det kan vara så. Men de här västallierade, jag undrar jag om inte det finns något blågult i den här soppan. Den svenska utredningen är ju fortfarande är lite hemlig och ofärdig. Den är inte så transparent. Nej, inte så mycket kanske. Och sen, om det nu ligger sanning i detta, så det är ju en ren jävla krigshandling mot Tyskland från Ukraina i så fall. Ja. Och många av de här allierade som Ukraina har, inte de är NATO-medlemmar. Jo. Lilla Tyskland är, eller? Ja, men lite så. Det är jättekonstigt. Jätteknepigt alltså. Faktiskt alltså. Och nu börjar man då, säger man att man, ryska militärexperter undersöker uppskjutningsvägarna för drönarna som attackerade flygplatsen i Peskov för att vidta ytterligare åtgärder. Det var konstigt alltså. Man skulle ju nästan få intrycket att de lät det där ske lite grann. De drönarna är knappast den kapaciteten och kalibern att de kan ta sig in där om inte det var liksom meningen. Nej, det är tänk kanske att det här ska vara en liten detalj i målningen som presenteras. Lite grann samma sak med det här med Ukraina. För Tyskland kan ju inte gärna bli jätteglad över att få sin ekonomi raserad sådär. Nej, det är svårt att tro faktiskt. Det är det. Jättemärkligt alltså. Det är faktiskt skitsvårt att tro. Ja. Å andra sidan Tyskland kanske har förstått att systemet är skuldmättat. Så kan det ju vara. Och att det liksom spelas på ett högre plan. Man vet ju om det. Nej, det skulle ju kunna vara så att det är koordinerat länder emellan också. Så skulle internationellt det koordinerat. Och det som talar mest för det är väl det faktum att är det bara hälften så som vi säger, så det enda sättet att motverka detta, det är att göra det i samarbete med andra. Ja. Det går inte ens på annat sätt. Om det nu är som vi säger att det finns en djupstat och en kärna och sådär. Så det är mycket spel. Alltså, amerikanerna hävdar ju nu på X-22 i alla fall att det är liksom, det är öppet mål helt enkelt nu, och den borde för fan folk se det här när Joe Biden ska fira 9/11, höll jag på att säga, men alltså hedra de döda i 9/11 genom att befinna sig i Alaska. Det är väl så långt bort från händelsens centrum inom USAs gränser man kan befinna sig. Det känns ju lite så. Alltså. Men jag vet inte, han kanske ska upp till Alaska och försöka smitta upp. Det verkar ju som att det där är ju liksom, det är en kanonringning alltså. Han framstår som en jävla idiot. En komplett idiot alltså. Totalt. Märkligt alltså. Ja. Det här är konstigt. Så, och man hävdar då att nu har man total kontroll på alla medier och alla spelar sin roll i den här orkestern alltså. De säger det alltså på X22. Jag har inte lyssnat på det.
Ja, ja. Ja, jo, förresten, så och sen tog de upp det här med det här som vi tog upp häromdagen. Alltså, de tog upp det igår och vi tog upp det i förrgår. Ja, Derek. Derek Johnson, ja, där. Det verkar liksom som att det ligger något i det där. Alltså. Ja, det ligger nog något i det. Nu är det för sig då bara, de har ju lite sådana här skräpgäster där på X22, vilket... Ja, ja, Flynn och sådana Flynn, där. Michael Flynn, ja, just det. Och Derek då liksom. Ja. Och när det gäller Derek... Och Trump Jr. också, va? Trump Jr. har varit med också. Ja, det är en hel skock till för övrigt sådär. Ja. Så det, det är väl bara Donald Trump, tror jag, i princip som... Det lär bara han kvar, ja. Ja, men det kanske skulle se dumt ut. Alla har sett lite väl ut. Ja, jag tror så, det. Så, det kan man nog fan säga. Ja, precis alltså. Det innebär att man måste ha hela galleriet alltså kontrollerat. Mm. Undrar om man ju har det i Sverige, det har man kanske inte. Det är så viktigt i Sverige kanske i de här sammanhangen. Ingenting är viktigt i Sverige. Mm. Mer än att skjuta sig själv och skita hemma, ja, och samla påsar alltså i lådorna. Tror du det kan vara så här att Ryssland håller sig med en sån där galning också? En sån där galning? Ja, men de måste ju ha lite motmod. Ja, ja, det är få... alltså lite kontrollerad opposition typ. Ja, kontrollerad opposition alltså. Ja. Ja, det är inte helt möjligt. Nej, den här göken här med Sovjet träningsoverallsjacka som vi tittar på nu, alltså han är ju rätt så dramatisk allt som oftast, alltså i sina uttalanden och ja. Han tycker man ska torka bort Östersjön från jordens yta, alltså. Vladimir Solovjov är säker. Alltså drönarattacken på flygfältet utfördes ifrån Estland. Och så säger han att de baltiska staterna drog sig olagligt ur Sovjetunionen på grund av Gorbachevs beslut som kan hävas genom domstolsbeslut. Alltså. Mm. Nu vet inte jag exakt hur det är. Det där är det en typ av juridik som man lite naivt alltså har trott att det är såklart att det är okej alltså. Mm. Man kan ju inte anta liksom att det är, man gör ju inte det, man gör, normalt sett gör man, kanske borde ha satt sig in lite i, ja, fan, man har ju spart mycket tid alltså. Ja, men så faktiskt. Ja, det är ju det där nu när nationalgardet i USA, det börjar liksom komma om de historien, de regler som gäller för den typen av verksamhet att verka inom ramen. Mm. Tänk att den informationen kommer just nu. Det är nog inte kopplat till någonting. Nej, det känns som att man på något att... vis beredd, man krattar man ner sig för att det kommer mer militär verksamhet i det här, helt häpnadsväckande nog. Alltså. Det lär det göra, ja. Så konstigt som fan alltså. Mm. Ja. Det var konstigt. Och din gamle sjöbus där, har du varit i det där Gabon? Nej, jag har aldrig varit i Västafrika faktiskt. Eller jag har varit ut nere, vad heter det där? Las Palmas, som ligger där på västkusten på Afrika. Ja, det var mer än vad... Jo, men det är några... Jag tror det låter spanskt. Ja, ja, det är ju gamla kolonier här. Jo, men jag får mig ligger på västkusten. Vi var där någon gång. Ja. Ja, hur som helst, det tycks ha varit lite... Det har varit militärer också. Ja, Gabon. Tänk vad konstigt. Ja, Gabon i Afrika. Det verkar precis som att den här imperialismen, de här kolonialväldesintressena har liksom lite motgångar. De har lite motgångar. Det är väl avkolonisering på gång helt enkelt, vad jag kan säga. Men ja, det verkar så. Ja, Gabon är också en gammal fransk koloni. Tror de har telefoner där? Ja, en. Mm. Men den fungerar inte. Jag tror de har elektrisk ström också, verkligen. Ja, till och med det, va? Det tror jag fan med. Ja. Mm. Och jag tror också de har cancersvulsten. Vi benämner som Wallenberg i landet. Ja, en fransk koloni i Afrika, alltså Gabon. Mm. Den lokala militären tillkännagav på tv att valresultatet ställdes in och maktens institutioner upplöstes. Ja, valet detta oljerikaren ägde bokstavligen rum i lördags. Det vanns av den sittande presidenten som har suttit vid makten sedan 2009. Och före honom regerar hans far från 67 till 2009. Det är väl ingen risk att det är korrumperat? Nej, nej. Ja, och vem har då väl han kanske någon... Har de biltelefoner där, tror du? Det tror jag det med faktiskt. Ja, vem, då kan man säga att det är en familjeangelägenhet rent utav att... Har några som tillhandahåller den typen av infrastruktur? Ja.
Ja, men till exempel sådär. Till exempel. Mm. Mm. Ja, ja. Ja, nej, jag vet inte vad det alltså, jag kan inte ens reagera. Militären meddelande också att gränserna stängdes. Det hörs skottlossning i landets huvudstad, rapporterar medierna. Mm. Det är ett oljerikt land förresten också. Kan vi lägga det kan man de säga. Har säkert lite andra naturer. Jag har inte kollat upp det än. Men mm. ja, det finns säkert så. Annan olja där också. Och situationen i Gabon alltså, det är en stor fråga för Europa, säger Borrell då. EU. Och det har jag rätt i. Ja, men det gör det ju. Det, ja, ju det säger jag inte emot. Alltså. Alltså. Det stämmer. Det är en stor fråga. Men Josef är ju liksom nästan en imperialismens fanbärare där. Kan man lugnt säga. Mm. Kan man, lugnt. Man kan väl säga att hans livsgärning består inte av allt för mycket motverkande mot det här systemet. Nej, det gör det inte. Alltså. Nej. Ja. Och om man tänker sig för svenskt vidkommande och utvinningskoncessioner och såna här grejer, då är det lustigt alltså, för nu ska det tydligen grillas till allmän beskådan när energibolaget Orrön Energy riskerar en större ekonomisk smäll än väntat i anslutning till den så kallade Sudanprocessen. Åklagare yrkar på att 2,4 miljarder ska förverkas från bolaget jämfört med tidigare belopp på 1,4 miljarder, skriver Orrön i ett pressmeddelande. Bolaget, tidigare känt som bland annat Lundin Energy och Lundin Oil, skriver att man kraftfullt bestrider både den metod som åklagaren använt för beräkningen av det yrkade beloppet och förverkande yrkandet i sig alltså. Beskedet fick aktien att rasa 9,2% på Stockholmsbörsen. Ja, bolagets dåvarande styrelseordförande Ian Lundin och dåvarande vd Alex Schneider står sedan i november 21 åtalade misstänkta för medhjälp till grovt folkrättsbrott mellan 1999 och 2003. Hyfsade åtalspunkter. Ja, enligt åtalet hade bolaget hittat olja i en del av vad som då var södra Sudan och som låg utanför regimens kontroll. Vid samma tidpunkt inleddes en militäroffensiv in i regionen med syfte att skapa förutsättningar för oljeprospektering. Kan man tänka att de kan väl inte ha varit inblandade i det där? Svårt att tro. Nej, det verkar konstigt. Vet du vad? Mm-hmm. Det sägs ju numera att när man har kommit så långt ner får man säga att 7-8 år före Donald Trumps presidenttillträde där. Mm. Så var det här planeten. Och det finns ju lite till då, antar vi då. Ja, vi kan nog säga att det går ner till 9-11 åtminstone. Och ja, minst. Absolut. Minst, ja. Precis. Minst 9-11. Ja. Jag är nog längre bak ändå. Så och då, ja, kan man säga, då höll ju de på här redan. Ja. Faktiskt, alltså. Mm. Ja. Och det blev ju Sydsudan. Alltså, Sydsudan är väl jordens yngsta nation, tror jag. Ja, det kanske är så. Ja, alltså. För, men det var... Åklagarna hävdar att företrädarna för bolaget Lundin och Schneider styrkt regimens uppsåt att begå folkrättsbrott genom att velat verka på platsen. Rättegången inleds den 5 september. Ja, 5 september. Nu i år alltså. Ja. Okej. Det är ju, men ja, det är ju slutet på nästa vecka då. Ja. Det var något datum där också, som på den här 5 september. Det var väl något sånt här startdatum för den här möjliga ljudfilen med Joe Biden, ja, det, ja, och Hunter också, Biden. Ja, va? Ja, ja, det var så. Mm. Det är ju snack om att det ska komma en ljudfil, jag hör. Ja. Lider som ska avgöra mm. huruvida han är korrumperad eller inte. Ja, det vet man ju inte. Nej, det är här kommer något extremt konstigt i dagens ja. Läge skulle jag säga. Mm. Den där du med smör på. Och det är väl ingenting som direkt ja, så att säga, ifrågasätter att det är kontrollerat på båda sidor om staketet helt enkelt. Nej, det tror jag inte. Alltså, det en artikel i Svenska Dagbladet idag och rubriken säger så här: oppositionen börjar bli pinsamt, säger Peter Wennblad alltså. Mm. Man kan väl säga så här, jag börjar med så här, att försöka göra någonting av ingenting, för det ja, blir det ju lite så. Ja, men det är ganska så, alltså. Så bra beskrivning om ja. Det. Ja. Mm.
Den nuvarande regeringen hotar grunderna i den svenska demokratin, skrev S-ledaren Magdalena Andersson på Dagens Nyheters debattsida i början av maj. Vårt lands själ står på spel. Det kan man faktiskt säga. Ja, det absolut. Så, ja. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Den svenska demokratin. Grunderna för den. Magdalena, vilka är de mer exakt, menar du? Valutaregimens bevarande. Jobbar inte din man med någonting, Magdalena? Rickard? Rickard? Jag trodde han var arbetslös. Nej, han är ju inte det vad det sägs. Ja, men alltså det är ju så jävla pinsamt sådana här artiklar. Så fan, man vet inte hur man ska ta vägen när man läser dem. Det som är mest pinsamt egentligen är att du kan säga exakt samma sak som det här så om de prostituerade. Ja. Så, det är en projicering utan dess like. Det är rätt som de skriver mångt och mycket om politiska läget liksom. Det här var bara 3 månader sedan. I fredags kallade hon till presskonferens med den danska regeringens besked om att den vill förbjuda koranbränningar och andra otillbörliga behandlingar av ett föremål av väsentlig religiös betydelse. Syftet med pressträffen var dock inte att kritisera det danska förslaget eller markera att Socialdemokraterna kommer att ta strid om den svenska regeringen överväger liknande ingrepp i grundlagen. Gäller grundlagsfästa fri- och rättigheter. Nej, tvärtom. Hon krävde en tydlig plan och ytterligare åtgärder från Ulf Kristersson och att han skulle kalla till ett partiledarsamtal om det mycket utsatta läge som Sverige enligt Andersson nu hade hamnat i. Och det här med grundlagar och allt där, det är jättekonstigt alltså. Vi kommer tillbaka till det när det gäller Viktor Orbán och hans syn på Ryssland. Vi lär komma tillbaka till det här med grundlagar. Ja, det lär vi göra, ja, precis. Ja. Ja, den passivitet som den här regeringen har visat i den svåra situationen sedan andra världskriget är häpnadsväckande, hävdar Andersson Skan. Danmark visar återigen ledarskap, något som helt saknas i Sverige. Och vi antar att hon inkluderar sig själv alltså då. Då undrade S-ledarens pressekreterare Miriam Kontio på X, tidigare Twitter alltså. Ett uttalande som onekligen kunde tolkas som att också Socialdemokraterna vill införa hädelslagar liknande de danska. Så långt ville dock inte Magdalena Andersson sträcka på sig på pressträffen. Det är för tidigt att säga vad hennes undvikande svar på de närvarande journalisternas självklara fråga om Sverige borde göra som Danmark. Istället började hon prata om sitt favoritämne Richard Jomshoff och Sverigedemokraterna. Ja, de är ju till för att hon ska prata om dem. Så. Ja, någon annat finns så fan inte till för. Nej, inte mycket faktiskt. Nej, deras globalistkritik, den är ju faktiskt... Frånvarande. Ja, den är svenskt politisk. Ja, den är svensk kan vi säga. Ja, så, absolut. Så. Ja. Partiledaren som för 3 månader sedan anklagade regeringen för att ha totalitära regimer som förebild bad nu alltså om betänketid för att stå upp för svensk grundlag. Säger hon som är gift med valutaregimens främsta företrädare, alla anställda företrädare. Ja, visst alltså. Och frågan inställer sig om Socialdemokraterna har en kompass eller vet hur man läser av den här politiska kompassen. Som Expressens politiska redaktör Patrik Kronqvist pedagogiskt visade i veckan har S på några veckor intagit flera offentliga ståndpunkter om hur Sverige bör hantera koranbränningarna och det ökade terrorhotet. Ja... Här är en idé. Mm. Och media är fan och skriker om de här koranbränningarna. Vad skulle hända då? Ja. Om jag går ut och bränner en jävla koran på en altan när jag inte talar om det för någon. Ja. Är det någon som blir upprörd, tror du? Ja. Märkligt. Och sen är det ju det här liksom hävda då att vi har varit inne på det förut. Nej, men det här med yttrandefrihet och att det skulle vara det är alltså skyddat av yttrandefriheten att tända eld på en koran. Nej, det är det inte. Det är okej att tända eld på en koran. Det är inte konstigt med de här pseudodiskussionerna. Ja, det är så jävla jävligt. Tror du det är till för att visa att det är till det är för att folk ska... Folk ska hålla sig i bruset. Liksom. Ja, och folk ska förstå att det är bruset. Ja, det är bruset. Inte mer än bruset. Ja. Nej. Vad fan, får pejla signalen och skit i bruset. Ja, men lite så. Det är ju konstigt. Men hur fan kan det vara yttrande och tända eld på saker? Det är... Ja, konstigt alltså. Mycket, mycket märkligt.
Ja, i början av månaden tyckte den tidigare inrikesministern Anders Trygeman att det var, fanns ett viktigt signalvärde där i att se över ordningslagen, men att han hellre skulle stoppa koranbränningar genom att utöka lagen om hets mot folkgrupp. Det där är ju fantastiskt. Alltså. När blir en religion en folkgrupp alltså? Hur, måste man vara djupt religiös eller räcker det med lite grann? Eller kan man byta? Är man kvar i folkgruppen då? Eller hur fan blir det där? Ja, det, där är, det är mystifierande och höllt i dunkel. Ja. Mm. Två veckor senare intog den rättspolitiska talspersonen Ardalan Shekarabi den motsatta åsikten. Svensk yttrandefrihet måste värnas. Vi ser inga behov av lagändringar, kommenterar han regeringsbeslut och gör en översyn av ordningslagen som partikamrat Ygeman nyss hade tyckt var rimlig. Det verkar ju lite sådär halvvimsigt alltså. Först var alla som de ville och sen fick vi yttrandefrihet. Och en sak är säker, så fort någon talar om för dig är tvungen att tala om för att du har en frihet, då kan du ju fan på att du inte har det. För då hade de inte behövt tala om det. Nej. Det är inte svårare än så. Ja, och när ytterligare 8 dagar förflutit öppnade partiledarna i praktiken för stora ingrepp i svensk grundlag. Du, de där jävla grundlagarna och hela den här... Jag tror vi skiter i det. Det här fixar en konstitution. System, ja, kanske alltså. Kanske. Och jag tror vi ska nog inte utgå så mycket ifrån det här med blod alltså. Nej, det skiter vi. Det, skiter vi. Det blir nog knöligt när det ska föras till saklig grund alltså. Det, jag tror det är dåligt. Jag tror att geografisk yta brukar man inom filosofin prata om det här med blod eller jord alltså som grund för någon konstitution eller så. Det verkar inte så tokigt. Nej. Faktiskt, men den är mer konstant än människan är på något vis. Den lever längre. Den är mer bestående liksom, förstår du vad jag menar. Ja, ja. Sådär. Så är det. Man kan väl säga som så att mänskligheten utan en planet verkar ju så där. Ja. Säkerhetshotet mot Sverige är inte det enda område där S har högt tonläge mot regeringen, men talar tyst om sin egen politik. Om den ens finns. Till exempel har S-företrädare hudflängt regeringen om att sänkningen av reduktionsplikten innebär ökade klimatutsläpp. Men kan själva inte svara på om partiet vill återställa den eller hur man i stort vill att Sverige ska nå de klimatmål man anklagar regeringen för att ha övergett. Klimatfrågorna, liksom alla andra stora politikområden, har delegerats till 11 interna arbetsgrupper som ska vara klara 2025. Det. Jaha. På fredagens pressträff uppstod en lätt pinsam stämning när Magdalena Andersson avslutade sin dragning och de närvarande reportrarna insåg att hon inte hade någonting mer konkret att presentera i sak än att Ulf Kristersson borde göra något. Oklart vad? Är det allt? Frågade en av journalisterna förvånat. Och är det sant så är det bara beklagande den här stackaren. Vad fan har du väntat? Ja, och tyvärr är det nog så. Svensk opposition är inte bättre än så här. Allt den har är ingenting. Ja, då får jag läsa det sista en gång till. Och tyvärr är det nog så. Svensk media är inte bättre än så här. Allt den har är ingenting. Ja. Det är samma så. Man kan säga att svensk politik... Inte så mycket svensk politik utan svensk media. De hänger ihop lite grann. Jo, naturligtvis. Men svensk politik är ingenting. Ja, nej, nej. Fan. Det är bara teater. Ja, det är bara egennytta. Det har aldrig varit någonting annat. Nej. Nej, och det är klart. Men vad är politikers uppgift? Jo, politikers uppgift är alltså att skapa förtroende för ett system som över tid gör allt färre, allt rikare för att allt fler blir fattigare. Det är politikers uppgift alltså. Ja. Det är fan helt makalöst. Ja. Märkligt alltså. Mycket, mycket. Och så de där drönarna. Mm. Mm. 20 stycken. Ja. Luftförsvar slog tillbaka insatsen. 4 IL-76 och skadades. Inga skadade. Mm. Jag undrar, jag tror baltstaterna kommer att ångra sig lite. Jag tror att det är så faktiskt. Jag tror unga, men samtidigt det är ju riggat och planerat. Man kan väl säga att de har tillåtits. Och gör de det i brist på förstånd, då kommer de ångra det. Ja. Gör de det med förstånd så förstår de ju varför. Den där X22-gästen
Donald Trump junior. Mm. Han kallade Ukrainas ledare för en diktator. Enligt politiken kan en sån slutsats dras av Kievs krav att hålla val endast på bekostnad av Washington och Bryssel. Det vill säga Washington och Bryssel ska betala valen där. Inte bara det. Det finns några väljare som har förbjudit alla oppositionspartier och grejer. Ja. Håller på. Ja. Nej, alltså jag håller med Donald Trump junior. Vill du se en diktator så uppfyller han tillräckligt jävla många krav. Ja, han sprang svenske. Runt där och vimsade med och Ulf Kristersson. Det var ju lika de var lika långa. Det såg konstigt ut den där, tror jag. Jag syns ju Karl-Johan har kommit in och ställt sig i mitten. Och Ungers president Viktor Orbán kallar den västerländska föreställningen om Ukraina har övertagit i konflikten för en lögn. Ja, jag håller med. Det är lögn alltså. Ja, det är lögn rätt av. Att det går bra för Ukraina att de har chans att vinna det där. Det är en lögn. Ja. Rätt av bara. Men med det sagt så tror man verkligen på det när man säger det. Då är det ju ingen lögn. Så. Nej, så är det ju också. Det också. Man kan ju tro på det då. Mm. Så är det ju faktiskt. Makaronerna, ja. Ja, makaronen flippar på bricks liksom. Och anklagar dem för att skapa söndring i världen eventuellt. För, ja. Mm. Projicering mycket eller? Eller mycket. Mm. Jag vet inte hur tydlig bilden ska behöva bli. Han säger att det är fragmentering alltså. Mm. Ja. Och konfrontation mot USA. Ja, alltså det är på med, ja, det där med söndra och härska, det har vi varit inne på någon gång. Nu tror inte jag att BRICS är inne på och söndra och härska faktiskt. Nej, det tror inte jag heller så mycket. Jag tror de är mer inne på samarbete. Så. Ja. Faktiskt. Men och Japan och atomvapnet och radioaktivitet och president, höll jag på att säga, med kejsare i vart fall. Mm, verkar vara mycket lurt där. Det har varit mycket lurt där, ja. Mm. Så är det. Och då vill de ha amerikanska kärnvapen också ovanpå allting. Mm. Verkar som det börjar trummas upp. Men det är ju ganska, det finns ett land här i världen som sägs ha blivit utsatt för kärnvapen, det är Japan. Men de glömmer bort dem utav USA. Och nu ber de att bli skyddade åt USAs kärnvapen. Och det hade de ändå Christian Birkeland där redan på 1906. Precis, ja. Men det där är ju väldigt märkligt, hörru. Oerhört faktiskt. Och det måste man säga. Jättekonstigt. Svenskarnas skulder slår alla tiders rekord. Tänk, det är också konstigt. Är det tillväxtkrav i det här systemet? Det beror på vem du frågar lite grann. Ja, det är det liksom. Ja. Och sen finns det ju någon som ljuger och säger att det inte finns. Men så. De vet att det finns, men de säger inte det. De svenskarna säger att det inte finns. De ljuger inte för de tror på det de säger. Ja, men lite så va. Faktiskt. Ja. Och hon... Carrie Lake där, hon verkar på något vis... Hon ska nog vidare upp i hierarkin i USAs administration. Ja, men det verkar så, va? Ja, absolut. Inte mig emot hon. Fan, hon är skarp. Ja. Hon är skitskarp. Tänk vad väsensskild hon verkar vara från en svensk politiker. Och inte bara en svensk, det vill säga, men fan, visst, absolut. En västerländsk politiker. Ja, en västerländsk politiker är bättre liksom. Ja. Sen till Finsla kanske, vet jag. Jag menar, kolla på han, presidenten i Uruguay där för många år sedan. Ja, han är lite tjock. Han verkar nu vara en helt fantastisk människa. Ja. Faktiskt. Så det finns nog fan politiker i världen, men inte i Sverige. Fan, jag har inte sett någon. Ja. Konstigt alltså. Robert Malley och Bidens Iransändebud som fungerar som ledande förhandlare om Barack Obamas kärnvapenavtal med Islamiska republiken har fått sitt säkerhetstillstånd återkallat efter påstått felaktig hantering av hemligstämplade dokument enligt läckor från utrikesdepartementet. Det är ju lite konstigt. Jag vet inte, de här centrifugerna och de här grejerna, kom inte de från något europeiskt bolag? Vad jag har förstått så... Jag tror att det var lite Siemens ABB-iskt sådär. Jag tror det var någonstans i Finnsmål som höll i det där alltså. Det tror jag med.
Det har jag bestämt för mig, jag har hört honom säga. Jag tror dessutom, jag har hört någon gång någon säga som var inblandad i det här, att det var inga större problem att få in grejerna trots sanktioner, utan det största problemet var ju pallarna med kontanter som det skulle mutas med. Det verkar ju angeläget att skapa den här imagen av att det var ett kommande kärnvapenhot, alltså. Var det inte samma firma som sålde in det där till Nordkorea? Det var det. Just det. Faktiskt. Knepigt det där, hur de här unga staterna, road states, hur de har fått ihop de här samma parter. Hela tiden, alltså. Mm. Kan det där parten ha varit inblandad? Kan det ha varit så att den partens hemland, och det är väl Schweiz kanske i och för sig, men det spelar inte så stor roll, för det är ju en gangsterliga som Muammar Gaddafi. Ja, det sa han. Faktiskt. Han var inte ute och cykla. Han fick betala det ultimata priset för det också. Så. Ja. Det där är ju konstigt, alltså. Det som egentligen är konstigt är väl att de här gamla säkerhetsrådgivarna och sånt, att de har kvar sina säkerhetsklassningar. Jag undrar vad det beror på. Vad kan det... Det verkar som att de vill ha koll på vad som rör sig där inne, helt enkelt. Av någon märklig anledning. Kan man tala om då för alla som är där inne att nu ska vi rensa det här? Det kan man, men då är det skita så här. Tror du det? Ja, det tror jag. Mm. Folk har ju en tendens faktiskt att reagera om man varskår dem i förväg. Man tänker göra något, de kommer uppleva sig negativt. Ja, men eller hur? Ja, absolut. Det där är jävligt mänskligt. Just precis, och så lättförståeligt som fan. Alla kan begripa det faktiskt, om de bara vill. Mm. Det är så. Ja, jag vet inte. Ja. Och det sägs ju då att nu blir det kris med Kina och så vidare. Men en annan konstig grej är att Kinas handelsminister Wang Wentao träffade USAs handelsminister Gina Raimondo i Peking den 28 augusti. Träffade då. Och man kommer då att etablera en ny kommunikationskanal mellan de här handelsmyndigheterna enligt uttalande från Kinas handelsministerium. Mm. De två sidorna enades också om att bilda en arbetsgrupp. Detta är ett resultat av USAs handelssekreterare Gina Raimondos besök i Kina och skickar en signal till världen om att båda länderna då inte i alla fall tänker slå ihjäl varandra med atomvapen den här veckan. Inte på stört, utan snarare vill stabilisera handeln mellan Kina och USA. Mm. Och det i sin tur säger väl att kanske familjen Bidens framgångssaga är lite på upphällning. Men man kommer ju naturligtvis ut på det så lång tid det går. Ja. Det är ju helt så lång tid det behövs, skulle man säga. Ja, sådär alltså. Ja, det är alldeles för frajligt det här. Det är för jävligt på ordet. Ja, precis alltså. Faktiskt. Ja. Och majoriteten av vanliga kineser har ett allvarliga tvivel rent utav. Alltså, om den amerikanska sidans uppriktighet, alltså, som bedöms liksom lite opolitliga. Jag kan inte förstå det, men det är track recorden de har efter andra världskriget. Ja, konstigt det. Alltså. Jävla märkligt. Ja. Folk är så misstänksamma. Ja, faktiskt jättekonstigt alltså. Ja. Och sen var det där då med Joe Bidens kommande problem alltså. Mm. Ja, vi får se. Men det, vad ska vi säga, det ligger rätt i tid. Joe Biden, det kommer att komma mer om Joe Biden. I vilken form, men det kommer att komma mer. Det bara är så. Och om man har gjort alla de här affärerna då, eller inte alla, men i huvudsakliga delen då som vicepresident under Barack Obama, kommer inte det bli liksom någonting som faller kommer på barn? Kommer smeta av sig lite på... Ja, det kan man väl säga. Det kan man väl säga, va? För hur det än var, om nu vicepresidenten satt där och smorde kroset liksom helt illegalt, så... Det borde hans chef faktiskt. Hans chef har ju lite ansvar för det. Ja, men det känns ju det. Ja, det måste vara så bra. Chefen bär ansvaret i första hand, liksom. Så är det, sägs det ju. Ja. Och jag vet inte, alltså, det där är... Ja, närmsta veckorna då. Ja, det ska ju komma ljudfiler. Och det, när de kommer, för de lär nog komma. Man får springa med dem. Man ska ha jävligt klart för sig att det finns många sätt att manipulera information på. Både ljudfiler och bilder och
Men med det sagt igen, så det är tid för sådana saker nu. Det är, ja, det är riktig information. Och vet du vad? Skammen har landat i Sundsvall. Ja, alltså, inte bara det. Fantastiskt. Den, inte bara det. Inte ett öga är torrt. Alltså. Ja, den visas dessutom i svensk riksmedia, den här skammen nu. Ja. Ja, det är Sveriges Radio som skriver om skammen i Sundsvall. Ja. Efter swishlistan. Och jag skulle väl säga så här att när det gäller skamligheten så kommer nog vad som kommer att vida överträffa vad som tidigare har uppdagats. Ja. Är det någon som skäms för den där swishlistan och sånt så oh gud vilken jobbig framtid ni har framför er. Ja, det kan man säga. Men då blir det skämning så det är härliga. Det. När över 100 personer hamnar på en lista med misstänkta köp av kokain och cannabis slår det ner som en bomb i Sundsvall. Bland 60 000 invånare. Ja. Drygt 100. Folk på listan skäms och är rädda för att bli av med jobbet. P4 Västernorrlands reporter Petra Berggren berättar hur vanligt folk och deras festvanor hamnar under lupp efter att en lista med Swish-överföringar blev offentlig. Listan fanns med i förundersökningen mot de misstänkta i en stor gängkonflikt i Sundsvall och spreds i rekordfart i olika internetforum. Småbarnsföräldrar, idrottsprofiler, ungdomar, framgångsrika företagare i Sundsvall, alla misstänkt för att ha swishat pengar till den 28-åring som nu åtalats för grovt narkotikabrott. Personerna på listan är i det här läget inte formellt misstänkta för brott, men flera av dem som P4 Västernorrland har pratat med känner sig uthängda och rädda för vad listan ska få för konsekvenser. Tänk om det visar sig att de har bedrivit nians jävla jätteavlyssning. Det skulle de aldrig göra. Nej. Bara för att tekniken finns så behöver man ju inte använda den. Men precis alltså. Men sen har det, ja fan det där med, om du blir så jävla nervös för att bli avslöjad och göra kriminella saker, olagliga saker. Låt bli då kanske. Fan gör dem då? Ja. Om du nu är medveten om att det du gör är kriminellt och olagligt, står det inte som en jävla idiot sen och gnäll när du torskar då? Nej, men lite så. Jävla soppa. Ja. Om du vet att det är olagligt du gör det och åker dit liksom, står inte gnäll då. Sen kan man ju diskutera varför det ska vara olagligt, men det är en annan fråga, en annan diskussion. Så, ja, det... så kan man säga. Ja, just. Och på temat narkotika då, så har ett historiskt slag mot narkotikahandeln i Spanien utdelats. Var det där 9,5 ton? Ja, så har myndigheterna beskrivit ingripandet av historiens största kokainbeslag på spanskt territorium, en operation som har genomförts i hamnen Algeciras, heter det så? Du har väl varit där antar jag? Nej, inte det faktiskt. Jag har varit mycket i Spanien. Det är många spanare. Ja. Den spanska polisen har i alla fall då har en gemensam insats med tulltjänstemän genomfört en så kallad operation Nano som för tankarna till väldigt snabba datorer. Som inleddes i mitten av juli när man fick kännedom om en internationell kriminell organisation som skulle försöka smuggla kokain in i landet. Ja, just det. Men det var ju någonting med de här paketeringen. Ja, inte bara det. Det var någonting med, dels var det kylcontainer och dels var det någon form av logistikfirma som var inblandat i rederiet och sån här grejer. Mm. Var det inte så? Ja, det vet, alltså, de nämnde ju aldrig rederiet och så här. Det nämndes på några. Många gånger, Maersk har ju varit uppe med en gång när, i de här sammanhangen. Men de har inte varit uppe än i det här sammanhanget. Ja. Men, ingen i alla fall gripits i samband med tillslaget. Tänk vad konstigt. Kokainet hittades i förra veckan i en kylbehållare från Ecuador och avsett för Portugal. Lådorna indikerade att de skulle innehålla 1080 lådor bananer. Istället hittades drygt 9,4 ton kokain, skriver polisen i ett pressmeddelande. Förutom rekordmängden sticker kokainpaketens förpackning ut. Mer än 30 olika logotyper upptäcktes i den olagliga försändelsen. Hakkors, Chrysler och det svenska regeringskansliets sköld är några av de logotyper som syns på de tryckta på de bruna paketen. Enligt den spanska polisen är markeringen till för att märka upp vilken kriminell grupp som är den slutliga mottagaren av kokainet. Däremot har ingen
kunnat gripas i samband med tillslag. Men det här är ju jättekonstigt alltså. Mm. Eller kan man veta allt det utan att kunna gripa? Va? Ja, jag vet inte. Det här är ju jättekonstigt alltså. Tror du man ägnas åt avlyssningar också? Ja, jag gör ju det, vet du. Tror du? Ja, jag är så misstänksam om alltså. Jag tror fan. Då har de i alla fall längre räckvidd än man hade på de där telefonerna som du levererade som bara gick till... Ja, ja. De hade bara svår. 300 meter räckvidd. Det här är i alla fall ett omfattande affärsnätverk för frakt av sjökontainrar från Ecuador till Spanien. Därför är det här ett hårt slag mot narkotikasmugglarna. Ja, denna operation har varit ett slag utan motstycke för en av de viktigaste kriminella organisationerna i världen inom distributionen av kokain, vars mottagare var de främsta kriminella nätverken i Europa, skriver spanska polisen i ett pressmeddelande. På en skala 1-10, hur sannolikt bedömer du som är i smugglingsbranschen, eller har varit i alla fall, att det finns någon form av statlig inblandning i det här, i själva hanteringen? På skala 1-10? Ja. Ja, 212. Det är 212. Ja, ja, för fan. Ja. Absolut. Ja. Nej, men vad ska man säga? När du fraktar liksom tonvis i containrarna, men du gör inte det utan... Ja. Myndigheter är med på noterna. Ja, det är ju lite speciellt kanske. Kan man säga. Undrar hur många andra länder det var som hade regeringskansliets logga på. Det kan man ju fråga sig. Jag tror inte det var. Jag vet inte om den optiken är liksom, men det är klart att det är ju... Du hade ju någon sagt till. Varför, ja. En annan sak som jag undrar. Varför talar inte de där narkotikasmugglarna om hur det är för alla? Det är en fan bra fråga. Ja. Är inte det bättre liksom att berätta, inte hålla på med hemligheter? Det kan man ju tycka faktiskt. Jag tycker det verkar konstigt. Och samma tvärtom. Varför berättar inte tullarna rätt ut att de är dem på spåren? Ja, men eller hur? Ja, det. Nej, det är ju bara oschysst alltså. Jävla fulspel hela tiden. Ja, jag vet inte. Det är konstigt det. Det ger sig. Ja. Mm. Och det här handlar ju alltså om femte generationens krigföring som vi är en del av här på nätet. Mm. Som digitala krigare då, eller medborgarjournalister eller... Vad man nu vill kalla det för, helt enkelt. Man kan kalla det vad som helst. Man kommer ändå inte ifrån att samhället måste bygga på upplysta och medvetna intervjuer. Ja. Det är bara... That's it. Det är bara så. Sen om du vill kalla dem för medborgarjournalister eller vad som helst. Det är så. Och nu har vi ju då kommunikationsmöjligheter. Ja. Det enda som saknas nu är att individen, tillräckligt många individer förstår tillräckligt mycket... Och börja spela ut det liksom. Men det kommer. Det är kraftigt på gång. Ja, och man kan säga då att den djupa staten är ett gäng skådespelare nu. De har ju liksom ingen handlingsfrihet kvar alls. Utan de är hänvisade till en typ av beteende. Och den typen av beteende ska skapa den här optiken. Det är därför det ser så konstigt ut. De har ju naturligtvis... men de har ju alltid valet att bara stanna upp och säga som det är, känna precis röpet så. Ja. Kommer de att göra det? Föga roligt. Ja. Och då har de bara, precis som det står, ett alternativ kvar. Ja. De drivs av sin egen nytta. Och allt vi ser ökar hela tiden. Det är bara mer och mer som exponeras i den. Jag vet inte vad det är någon annan. Jag tror det faktiskt. Att det inte är mycket nytt, men det blir mer och mer av det gamla liksom. Och allt är alltså en förberedelse inför presidentvalet 2024. Mm. Och där kommer alltså presidentvalskampanjen från Donald Trumps sida handla om exponeringen av den djupa staten. Man kan säga att den började med mugshot. Ja, the shot heard around the world. Ja, sådär. Vi får se. Och det går ut på att Donald Trump måste visa de amerikanska medborgarna att valsystemet är riggat, och det har alltid varit riggat. Ja, eftersom de inte verkar så jävla pigga på att räkna ut det själv med den information de har till. Ja, men då får man visa det. Och som sagt... På en terrass i Stöde då 2016 så uttryckte jag det här
på ett sätt som man håller den idag. Håller den idag. Ja, så kan man säga. Det var rätt ord i rätt nu eftersom det var rätt helt enkelt. Ja, så var och det var inte ens hemligt. Nej, det var inte ens hemligt alltså. Så egentligen är det inte det här vi ser spelas ut framför oss. Det är liksom ingen rättegångar mot Donald Trump i den meningen. Det är egentligen rättegångsprocessen här är till för att visa befolkningen hur den djupa staten har riggat val och störtat en lagligt vald president. Och i samband med den optiken då så, ja, så att säga, kommer det rättsliga påföljder för de här. Ja, det är ju så den hanteringen då. Det är ju så det blir. Den optiken som presenteras nu är ju det som ses i folkets domstol. Precis alltså. I människor, det är det vi ser. Och nu gör vi vårt bedömande av det vi ser som individ. Och Donald Trump, han testar ju då. Han skjuter, eller provballonger då i det här. Och så vi har varit inne på det här med hon, Jan Halper där. Och vad hon pysslade med. Och det handlar ju om att mäta det här hela tiden. Vilket utfall, vilka reaktioner. Hon gick ju till och med igenom det alltså. Öppet sådär. Och vi gled lite på det sådär. Men om man inte fattar det här ändå. Ja, men när hon säger det rätt. Och vi mäter och vi kollar. Och vi mäter och mäter och mäter. Ja. Jag vet inte hur mycket tydligare det ens kan bli. Nej, inte jag heller. När någon sitter och säger så liksom. Det... Ja. Och som sagt, det har varit en hel del i det här. Redan tidigare alltså. Och Donald Trump sa att det fuskades enormt alltså. Vi uttryckte det som att de har fuskat på så många sätt de bara har kunnat. Och några till. Faktiskt. Ja. De fuskar på sätt som inte ens går att fuska. Men folk förstod inte det alltså. Ville inte förstå. Nej, sådär. Och det gäller att få folk att kvickna till i det här alltså. Ja. Och som sagt, det är ledare skapar ledare. Det är inte att se sig om. Hur mycket ledare har man skapat? Det är väl bara att titta. Så behöver man inte vara så jävla osäker. Har man dragit med sig någon folk i det här alltså, som själva drar med sig folk och så vidare? Ja, men då är det vackert så liksom. Ja, då är det ju vackert så. Ja. Och är någon som gör det, så det kan du inte... Om det är så... Så är det ju så. Då är det så. Ja. Vad ska du göra åt det? Ja. Och lyckas de inte så är det så. Ja. Vad ska de göra åt det? Ja. Och han vill alltså inte bara nå den egna publiken. Och det här har ju vi tjatat om till leda alltså. Man kan alltså inte ragga nya spelare till laget i det egna omklädningsrummet. Det går alltså inte. Man kan säga så här att... Och om man nu visar... Nej, jag pratar hellre bara för redan frälsta. Sådär. Det är där utvecklingen sker. Det är sådär alltså helt enkelt. Och det här med... Det är lättare och det är bekvämare. Alltså, det är att göra det bekvämt för sig. Alltså, det är inte säkert att det är den egenskapen eller viljan som man ska visa upp som sitt främsta företräde. I det här. Så är det. Nej. Och ja... Joe Biden, han är alltså kontrollerad. Och vi har väl... Du har varit inne på det någon sagt gång. Det någon gång kanske, eller sådär. Det här är ju liksom... Hur troligt är det egentligen att han är sådär helt off liksom ibland? Och, Det är liksom, och är det då dessutom som vi påstår något, ett stort folkbildningsprojekt som är grundat på en stingoperation? Men då kan du inte ha en snubbe där i den rollen som är helt jävla mosig. Det går ju inte. Nej. Det här måste ju spelas ut för att befolkningen ska utbildas eller bildas. Ja. Så liksom... Genom den här optiken. Det är ju inte sådär jättekomplicerat. Varför kommer vi till den slutsatsen då? Jo, men det är ju för att vi förstår att om det här ska ändras, det finns bara ett sätt det kan ändras på. Tillräckligt många måste förstå tillräckligt mycket för att förändring ska komma till stånd. Hur får du det? Du måste visa hur det ser ut då. Alltså, jag vet inte. Och det här med reflexiv kontroll som pedagogisk metod. Hur många andra metoder kan det finnas? Liksom? Jo, är det exakt så, va? Hur många andra sätt finns det då? Av våld? Ja. Det kan man ju säga. Jag tror vi skiter i det, va? Det har provats vidare. Vad finns det kvar att säga? Ja. Mm.
Det är ju samma som det här med privat kontra allmänt ägande, till exempel. När det gäller då samhällsviktiga strukturer. Men vi har provat det ena alternativet. Mm. Enskilt ägande. Nu är vi där vi är. Väldigt få är nöjda. Det finns ett annat alternativ. Det finns bara ett alternativ till. Om det ena, om vi har provat det ena och vi hamnar där vi är och vi inte gillar där vi har hamnat. Vad gör man då? Ja, ingen aning. Fan, ingen aning. Nej, det där är svårt. Det är svårt för ingen helvete. Och Joe Biden kommer alltså bli den första residenten på 22 år som inte kommer att närvara vid ett av de minnesmärken för 9/11. Alltså för att visa de omkomna och deras familjer sin vördnad. Alltså han kommer istället vara på en militärbas i Alaska för att sörja de 2977 som blev dödade alltså. Mm. Och det här är för att skämma ut Biden inför hela det amerikanska folket. Det är inte och, för att populisera, herre Detta tillsammans med att fler och fler brott avslöjas som Biden har begått då, gör att han får känna att han lever då. I alla fall ska det se ut som han känner att han lever. Ja. Men han har ju mest semester som jag har tolkat det. Ja, för han är en tredjedel och all tid har han tillbringat. Så har han haft semester. Precis. Ja. Det är fan ett år och tre. Och det här kommer bli likadant för Barack Obama och Hillary Clinton. Ja, alltså, det är ju, det var han, vad heter han, Gingrich, den amerikanska gamla politikern, han var talman och grejer. Newt Gingrich. Ja, något sånt där. Han gick ut och sa det rätt upp och ner häromdagen att Joe Biden är bara toppen på isbär. Vänta till vi kommer till Hillary och Obama. Ja, och vänta så småningom. Och vänta till vi hittar det som är bakom det. Ja, det var som någon skrev i en chatt idag liksom att ja, det snurrar runt mer och mer i världen och Sverige påminner mer och mer om en golvbrunn dit all skit kommer till slut. Ja, det är ju lite så. Ja, golvbrunnen Sverige. Joe Biden har hela tiden nekat sitt samröre med Hunter Bidens affärsuppgörelser. Men genom XR Vision heter det, kan vi läsa den 20 maj 2016 finns Hunter Biden och Joe Bidens pseudonym Robert L. Peters på samma mail där det står att man ska ha ett telefonsamtal med Ukrainas president Poroshenko. Jag undrar om det finns flera samtal inspelade i de här sammanhangen. Jo, det är nog en annan liten charmig detalj i detta är just den här pseudonymen som Biden använder, Robert L. Peters. Tydligen så ska pappa Biden i Hunters telefonbok ha hetat Pedro Peter. Om det stämmer eller inte, det vet jag inte, men det är väl inte så man vill heta i sin sons telefonbok. Eller någon telefonbok överhuvudtaget, antar jag. Nej, men den telefonboken känns ju lite grann ändå som den här datorn i de här sammanhangen. Aha. Det är lite skolexempelsvarning på det där. Oj, herregud. Som sagt, tänk att han var så dum så han gjorde så. Ja. Som sagt, för när folk förstår extremt lite så får man måla en extremt tydlig bild. Mm. Det är så. Det... Ja, och Obama var ju Bidens chef så han lär få det hett om öronen alltså när Michael ska introduceras som demokraternas residentkandidat alltså. Och det kan ju bli ett spektakel utan dess like, vi får se. Ja. Och jag antar alltså att det här kan dras till sin spets så långt att man kommer kräva liksom att man kanske står så i någon gammal regel då för det här hur valet ska genomföras och de här kandidaterna måste liksom fastställas. Jag är säker på att när man skrev de här grejerna för låt säga ett par hundra år sedan så hade man nog inte tog man nog inte så stor hänsyn till att det kunde finnas 4832 kön. Nej, det var nog mer man och kvinna rutor man skulle kryssa i då eller? Ja, faktiskt. Vad tror du? Ja, jag tror det också. Ja, det finns inga uppgifter om att de var könsbekymrade på 200 år. Nej, men det fanns ingen sån där. Det finns inga uppgifter. Det kan de ha varit, men det finns inga uppgifter om det var jag så. Nej, fan konstigt alltså. Ja. Jo, det ser du. Vilken jävla teater det har varit ändå alltså, under lång tid. Tänk nu om det är så illa att Mike Schell faktiskt har en snopp mellan benen. Ja. Hur går det då för hela den här HBQT. Ja, allt det där. Blir det bra för dem?
Ja, det blir nog inte det verkar som skulle kunna bli jättedåligt. Och sen om det är någon som tror att jag stömer på att han är trans eller och så, nej, som sagt, vad folk gör hemma i sovrummet. Ja, ja, det skiter jag fullt. Jag har inga som helst problem. Mm. Problemet är att de ljuger om vad de är. Det är det som är problemet. Mm. Det är det som är grejen. Mm. Och sen kan man alltid fråga, men varför ska de behöva ljuga? Ja, det är en bra fråga. En gång var det olagligt med homosexuell, då förstår man jävligt lätt att det ljugs. Och jävla vilket klimat för hållaka. Oh, vad svårt att räkna. Oj, oj, oj. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, klart inte jag. Nej. Jag vet inte mycket du vet. Ja, det börjar bli lite varmt där runt Hunter och Joe med flera inom Bidens familj alltså. Varmt här med. Mm. Och ja, jag vet inte. Det här med Devon Archer. Justitiedepartementet, FBI. Vad har de gjort egentligen? Har de försökt mörda Donald Trump, tror jag? Finns det dokumenterat dessutom? Då är det ju besvärligt för de som har tänkt göra det. Det blir ju helt tokigt. Ja, det är jättetokigt. Är det orimligt att det finns? Har amerikanska presidenten blivit mördade för? Men varför? Vi kan vända på det och säga så här. Jag tror vi kan vända på det och säga så här. Det finns väl någonting i amerikansk lagstiftning som säger att man får hålla på med brottsprovokationer, tror jag. Ja, de har, det är till exempel inte ens olagligt att som polis eller tillräckligt klerad agent eller spion, lösskägg alltså. Mm. Ja, och anstifta lite grann och säga, ska vi grabba, för fan, vi mördar honom, Och man ser vilka som nappar. Ja. Nej, det är inte olagligt. Det är inte olagligt, nej. Faktiskt. Undrar om en sån lag kan missbrukas? Ja, man skulle väl kunna säga så här, det går väl att rensa ur rätt bra om man använder sig av det och ser vilka som hänger med på vad. Mm. Det ska de väl rimligtvis inte göra. En sån lag går ju helt enkelt att använda upp enkel håll. Det gör ju det, alltså. Ja. Ungefär som alla lagar, faktiskt. Det är ju lite konstigt. Mm. Det verkar tråkigt för de här nu. Hela tiden. Det var tråkigt att det var tråkigt. Mm, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Mm. Många sympatiserar med den här djupa staten. De har haft så att säga nytta av det. Och investerat sig för hårt i det här. Mm. De vill inte höra talas om att det finns någon djup stat. Det är klart, de är skyldiga hela sin karriär och sin materiella tillgångar. Den djupa staten, så det är klart de inte vill. Ja. Men det är ju som vilken jävla svensk som helst. Ja, du behöver inte ha gjort stor succé. Så har du gått igenom systemet. Alltså ingen vill behöra att man levde en stor jävla lögn. Mm. Och ju äldre man blir när man hör den, så tråkigare är det. Ja. Men det, ja, Daily Mail skriver att Prigozjin lever fortfarande. Ja, det var en dubbelgångare som dog i flygkraschen. Även om man säger att DNA togs från kroppen som antogs vara Prigozjins. Ja, stämmer tydligen inte, säger man. Det lär vi få se. Det lär vi kanske få se. Ja. Jag är ju personligen inte helt övertygad om att han är gördöd. Det är jag faktiskt inte. Jag är inte alls övertygad om att han är död. Så, ja, vi får lära se. Det förefaller helt otroligt, ja, alltså. Faktiskt. Men å andra sidan så har ju då Kreml tydligen officiellt Var det inte Jenny Norberg till och med som och tänkte till i den enda? Var det inte så? Svenskan, var det förra myset innan kanske? Ja. Jag vet inte. Hon hade ju något, det var ju hon. Ja. Hon trodde att han skulle få dricka te. Ja, just det. Putins te. Ja, just det, så var det. Ja, så var det. Mm. Så var det. Ja. Men, som sagt, när Kreml har gått ut och sagt att han faktiskt är död och grejer. Ja. Så vet inte fan om vi någonsin får se han igen. Kanske. Och Nordkorea ska bestyka sina marina fartyg med kärnvapen. Vilka marina fartyg? Är inte det vanligt med fartyg att de är marina? Ja. Har du åkt på någon annan fartyg? Nej. Alla fartyg jag har varit och rört sig på vatten. Ibland har de dratts upp i torrdocka och sådär. Jag vet inte. Men nej, de har varit marina. Ja. De kanske pratar metafor eller någonting. Jag vet inte. Ja. Som sagt, de här agerar utanför USA också faktiskt. Ja. Och det finns en del pengar från USA som har gått i massa konstiga saker. Det här verkar konstigt med BlackRock alltså. Ja, BlackRock och Vanguard. Ja, Vanguard där alltså. De har investerat konstigt på något vis, har jag hört. Ja.
Så, men det är ju så här också. Det här systemet har ju ändå den mekanik det har. Och när det får gå för långt på övertid så kommer det också utkristalliseras väldigt tydligt att ett fåtal är de som äger allt. Mm. Och där är vi nu. Man kan väl säga som så här. Djupa staten hade varit jättenöjd om ekonomin kraschade 07-08 där. Senaste. Mm. De hade varit gröna. För då hade aldrig BlackRock och Vanguard blivit så tydliga. Nej. Men nu är de det. Ja. Tänka sig. Och tänk vad som händer om det här är en militär stingoperation. Vet ni vad som händer då? Då kommer BlackRock och Vanguard att exproprieras på tusendelen av en sekund. Då säger faktiskt militären att nu bestämmer vi även över er. Ni är våra nu. Mm. Och nu gäller våra lagar för er. Ja, så är det. Det är precis som Cornelia var igår hos Uffe där med vad Trump gjorde med amerikanska företag. Är ni krig och du är en krigspresident, då talar du om för företagen att nu gör du så här. Mm. Och så gör de det. Ja. För så är ni lagen. Och den lagen har väpnad kraft i ryggen. Så det räcker att bli över. Hur mycket illa man än tycker om det, så är det så det är. Mm. Det är verkligheten. Ja, är det? Ja, det är det. Sen om sanningen om den är individuell. Liksom. Det är, den verkligheten är vad den är. Mm. Och så kommer det tigermyggor, sägs det. Ja, jag såg. Men dricker man bara tillräckligt med gin och tonic så klarar man sig. Det gör man ju, en svensk tiger. Ja, så det är bara... Ja. Äntligen en anledning att ta en gin och tonic till, alltså. Det kommer alltid finnas anledning till det. Ja, men så är det faktiskt. Ja. Det där är konstigt, alltså. Mm. Mm. CNN säger att det inte verkar vett att en domare rusar med på med det här målet då mot Donald Trump som är så viktigt. Speciellt inte när åklagaren sänder cirka 12 miljoner sidor till Donald Trumps advokater att läsa igenom. Det finns ingen rimlighet i det, helt enkelt. Ja, du vet när CNN säger det. Ja, och nu får demokraterna som lyssnar på CNN höra och se, och det här verkar ju jättekonstigt att de gör så här mot Donald Trump och hans advokater. Det är inte schysst, alltså. Mm. Och att den djupa staten gör allt för att förstöra Donald Trump valarbete, det vet vi ju, men nu får inte bara republikaner se och höra det här, utan även demokrater. Mm. Och det är lite grann som vi har varit inne på. Det där är ju bara skit, alltså. Det är olika vingar på samma fågel. Ja. Och oavsett hur man tycker om olika personer i olika sammanhang, så får man ju faktiskt försöka hålla sig över den nivån på diskussionen. Det är fan helt bra, man självklart det. Alltså, det är föredömligt gjort av Cornelia att göra som man gjorde igår, utan att den skulle förhäva mig själv, alltså. Sådär. För jag gjorde det några veckor innan, alltså. Och det här är viktigt, alltså. Donald Trump fick frågan av Tucker Carlson: är du inte rädd för att du ska försöka döda dig? Och då svarar han till Trump: anledningen finns att läsa i de dokument Donald Trump har om vad demokraterna och den djupa staten planerat, alltså. Mm. Där finns klara och tydliga bevis på att de vill döda Donald Trump, och detta kommer Trump att använda emot dem. Ja, varför skulle han inte göra det om han har tillgång till det? Det verkar ju jättekonstigt. Det är jävulen det. Det kanske inte är så bra, alltså. Och sen har Tucker Carlson även intervjuat Orbán då. Jajamän, Viktor Orbán. Mm. Och han ger sin syn på Ryssland här och hur Ryssland betraktar Ryssland. Mm. Alltså, hur ser de på det här, liksom? Och det handlar hela tiden i grund och botten om att rädda landet, alltså. Mm. Och minimera lidande. Ja, precis. Men om inte landet finns kvar, så kommer garanterat det blir ett annat stort lidande, en annan typ av lidande i alla fall. Så är det också. Så därför går det här med marken, alltså. Ja. Terra. Det går det före konstitutionellt. Alltså, det är så man... Det är alltså säkerhetsprinciperna för den geografiska ytan kommer hela tiden. Och på något vis så känns det som att det finns klåfingriga händer runt om i världen som gärna skulle lägga rabarber på de ryska naturområdena.
resurserna. Jag har fått det intrycket också. Faktiskt. Det verkar ha varit en bärande liksom grej. Jag genom... tror genom historien ja, under lång, lång tid. Ja, men så. Ja. Ja, jag tycker men varför alla gått på Ryssland jämt och hela tiden? Ja, det är därför de är så galna. Och, ja, och, ja, troligtvis för att de tycker så illa om dem eller för att de älskar deras naturresurser så mycket. Ja. Det är mycket komplicerat det här. Ja. Och Chicago Tribune tar alltså upp det här med nationalgardet alltså. Tänk att det kommer nu. Ja. Det är lite lustigt. Snyggt. Och det är ju konstigt. Klart det. Faktiskt. Mm. Väldigt, väldigt konstigt är det. Och det, ja, det sägs ju att Donald han har ju aktiverat nationalgardet. Mm. Ja. Och vi snackar alla några miljoner människor tror jag. Mm. Ja. Jag kommer inte det. Ja. Ja. Det verkar ligga lite i pipe. Eh? Det där är mycket speciellt idag. Mm. Men varför, om det inte är någon sån här stingoperation och sån här grej, varför ska det här med nationalgardet komma upp här plötsligt då? Är det för att lura dig och mig då, eller? Ja. Det är det? Ja, ja just det. Och så är det egentligen sossarna som bestämmer här i Sverige? Ja, lite grann så faktiskt. Ja. Nej, det kan vara så. Det verkar inte så på det här som först gick idag i Svenska Dagbladet. Det verkar nästan som att då är det så lite som vi, då är det lite som vi säger kanske. Ja, lite bara, men, ja, jag vet inte, fan det är konstigt. Ja. Det är jävla uddigt faktiskt. Det kanske klarnar fram till på fredag. Ja. Ja, det tror jag. Vissa saker har klarat, men nej, inte det där. Det där är... Ja. Det är kvattning för längre fram. Men att det blir nationalgård och saker och ting borta i USA, ja. Och då. Ja. Det är helt givet. Tyvärr. Som sagt, jag hade varit jävligt glad. Men det är 450 000 medlemmar i nationalgardet, alltså i 54 separata organisationer i de 50 staterna. Mm. Ja. Det där är ju lite speciellt alltså. Mm. I 50 stater, Washington DC och 3 amerikanska territorier. Guam, Puerto Rico och Jungfruöarna. Men det är därför det är lite olika jurisdiktion på det där. Det är ungefär som i militären då. I Sverige så är det också så lite grann. Och det är därför man lyder lite under olika jurisdiktioner i de här sammanhangen. Det blir liksom... Någon mera halvcivil variant ändå då, kan man ju säga. Inte fullt militär, nej, inte civil. Inte rent reguljär. Nej. Hybrid. Ja, lite grann så faktiskt. Och det här är ju, det är svårt att se liksom det här som någonting annat än en opinionsbildningsinsats. Mm. Där Krattning. Man klarlägger förekomsten av det här alltså. Mm. Och redan där då att man börjar prata om det här 450 000 man. Det är ju några stycken alltså. Det är det faktiskt. Mm. Och den amerikanska reguljära armén, alltså stridskrafterna, så det uppgår till dryga 300 000. Och i totalen då alla vapenslagen och så vidare ungefär 1,2 miljoner. Och en inte obetydlig andel av de här kör alltså skrivbord på heltid eller ägnar sig åt att frottera sig med det militärindustriella komplexet så att säga, och kamma hem en slant. Ja visst, men så faktiskt. Ja, sen, lite så. Var det en nationalgard som Biden kallade in de där 3000 och skickade till... Nej, det var reserver. Det var reserver. Det är inte samma sak. Spelar roll så sen. Det är officerare. Mm. Nej, men jag tänker du kan jämföra som liksom en officersgrupp då, som man ja, de har några speciella kompetenser och sådär då. Ja, jag tänkte just mer på de kompetenserna. Men det är nationalgardet är mer likt hemvärnet då kan man säga. Mm. Sådär. De vi har på Gotland. Ja, men till exempel. Som tränar som världens dyraste soldater. Ja. Precis, redan där borde man ju faktiskt kunna misstänka att det är ju någonting allvarligt fel med det. Det är inte riktigt som de säger. Nej, precis. Bara kalsongerna på en sån där kostar liksom som... Ja, jag vet inte vad liksom. Ja, dessutom är självförstörande och de hamnar i fel. Ja, det kan ju det fan på alltså. Men då kan man fjärrdetonera resåren på de kalsongerna. Ja, det är det.
Sådär alltså. Oj, oj, oj. Ja, Sidney Powell och Trevian Kuti. Ja. Ja, de hävdar ju att de är oskyldiga. Att de är ja, konstigt alltså. Ja, jättekonstigt. Faktiskt. Det gjorde Trump också i för samma. Han sa att han var oskyldig. Men i och med att de skickar in det pläderingsvis nu på förhand så blir det naturligtvis en annan eller förändringar i den processuella ordningen och det här med då processrätten i saken, hur den ser ut. Det här kan man ju säga så här att här kommer vi säkert att få se en uppvisning på hur det kan gå till också i något case. Alltså. Man ska nog vara helt klar över att de som är åtalade här, de vet precis hur de ska hantera det här nu. De har stått på för andra sidan staketet hur mycket som helst. De vet precis hur de ska hantera detta för största möjliga, vad ska vi säga, opinionseffekt. Helt klart. Det här kommer alltså att bli optik för att förklara för människor hur det amerikanska rättssystemet ser ut och uppbyggt. Och det är kanske på det viset att svenskar bör kanske av den anledningen också försöka ta del av det här och inte förlita sig på att vårt svenska system är av... Fixar det här. Nej, men kanske lite så. Jag tror inte vi hade suttit med det här jävla Lundin-caset då, om det här hade varit någonting annat. Det är en massa saker vi inte hade suttit med om det svenska juridiska systemet var något annat. Nej, men så. Men är det jättesvårt att se att det är skapat för att korrumpera och hålla på, plundra och suga ut hela jävla världen? Liksom. Om man faktiskt tror på det man säger så ljuger man inte, oavsett hur väl utsagan beskriver de faktiska omständigheterna. Ja, så är det ju. Ja, så är det ju. Så är det ju faktiskt. Alltså folk verkar ha lite svårt med att skilja på orden sanning och verklighet. Faktiskt. Men om du tror på det du säger så ljuger du inte. Det spelar ingen roll hur väl det beskriver verkligheten. Och det finns bara en verklighet. Ja. Och det, alla individer har sin enskilda sanning om det. Om den här sanningen hade varit absolut, då hade vi inte kunnat utvecklas som människor. Nej. Nej. Så är det. Tänk det vad konstigt, är... hör du. Ja, det är jättekonstigt. Sen satt du och åmade för det i morse på trappen. Ja, jag blev lite trött faktiskt. Det stör mig lite att det här ska vara så jävla trögt att begripa. Det ska inte sticka under stol, men det gör det. Jag förstår inte varför. Det är väl inte svårt. Alltså sanning och verklighet, hur kan det vara synonyma? Ja, jag svarade bara det att när jag började med det där för ytterligare några decennier tidigare så förvånades jag över detsamma. Sen efter några decennier så slutade jag vara så jävla förvånad. Då överlät jag förvåningen till gång istället. Ja, tack. Jag sitter och nu liksom. Bära... Förstod de inte orden liksom? Ljuger, det gör du alltså när du beskriver verkligheten sämre än vad du faktiskt vet. Ja. Det här är inte skitsvårt. Ospreys only. Mälarbaden. Ja, Mälarbaden i Sweden kom det en Osprey-bild med en fisk i klona. Ja, igår. Det var ju konstigt. Ja. Tycker jag. Det tycker jag med. Ja. Jättekonstigt. Väldigt konstigt alltså. Ja. Och en avrustning av västvärlden, ja. Det är ju konstigt det här alltså. Faktiskt. Ja, alltså det står ju rätt upp och ner här nu på Sveriges Radio. Ja. Europas vapenstöd till Ukraina efter ryska fullskaliga invasionen. Bla, bla, bla. Vi har inga vapen kvar. Nej. Europas vapenråd är avslut. Fan vad tråkigt. Åh, vad trist tycker jag. Europas vapenstöd till Ukraina efter ryska fullskaliga invasionen har stadigt trappats upp. Först diskuterades huruvida länderna alls skulle skicka tunga vapen. Därefter kom frågan om stridsvagnar. När väl nästa val var bruten, ja då flera andra länder började skicka stridsflygplan och därmed börjar man närma sig vägs ände gällande vad Europa kan erbjuda, säger överstelöjtnant Johan Hoven, ska vi gissa på att han är på Försvarshögskolan? Det är väl en vågad gissning. Ja, men det, skulle jag grina över de nyheterna? Eller? Dessutom har vi sagt det är bra tag här nu att det där är ju fan avväpning. Det är ju toppen, va?
Det är tråkigt naturligtvis att folk ska behöva dö och lite skada på vägen. Absolut. Jag hade gärna sluppit. Man kan säga att inom försvaret i dagens läge så sprider det sig en... Ja, vad ska man säga? Det är lite blandad stämning. Där man har då blivit lovad en massa saker under en period här. Liksom. Och, men när det väl nu ska komma till kritan och liksom pengarna ska visas upp, alltså sådär, show me the money då. Då går det smått alltså. Går det smått. Och det är klart att om man hade man inte fått det här löftet då, att vi ska, nog, vi ska upprusta och vi ska göra det och det och det, då hade man kanske inte varit så benägen att ge bort de här vapnen, skulle man väl kunna säga, om man vill vara lite kan, fräck. Det kan, alltså. Det kan ju vara så. Man kan väl säga att det är många många, många inom försvaret tycker nog att de känns lite lyfrade nu på något sätt. Ja, men eller hur alltså. Ja, det liksom kan nog fan vara. Ja. Faktiskt lite. Ja, jag vet att ja, sådana där men det, organisationsmatriser och sådär som men har ingenting liksom i utrustning, alltså noll. Men det är klart, begriper man inte sig på monetärmekanik så blir man lätt lurad i andra områden också. Ja, men så kan man säga, faktiskt. Mm. Ja. Man springer runt och tror på löften om mer pengar i ett skuldmättat system. Men hallå! Ja, det kan man ju säga, det är väl lite sådär. Här så är lite Ospreys också då. Ja, lite fiskljusiskt. Alltså. Det var ju sent i natt jag frågade om, det var... om stavningen på fiskljusen liksom. Ja, jag klarar egentligen av det ändå. Varför var G egentligen? Alltså, jag fattar fortfarande inte det. Alltså. Jag vet inte heller varför de stavar fiskljus. En guse liksom. Jag vet inte varför de stavar fiskljus. Men det här var amerikanska militära familjer alltså som ja, have a blessing day. Och det är lite som de hänger under någon form av flygfarkost. Någon form av flygfarkost. Han är inte med på bild. Så. Någon form av flygfarkost. Ja. Det verkar konstigt alltså. Och de har hundar med sånt. Ja, ett härligt foto tycker Urban Andersson. De kan säkert fånga fula fiskar i anledning av det. Så att det var väldigt, väldigt fiskljusiskt. Ja, där. Mm. Det är nog inte möjligt att de kan. Och BlackRock då, investeringar i kinesiska tillgångar och så vidare. Ja. Det där är ju liksom... Bara det också. Liksom. Om nu BlackRock har brutit mot amerikansk lag vad det gäller kinesiskt. Så... Ser det bra ut för BlackRock? Men alltså det kan man ju, ja men de äger det och sen kommer blodslinjeödlarna och sen kommer reptilerna och tuggar i sig rostsköldar och fan och hans mormor, det är inte, man orkar inte. De liksom. Få stackare som fortfarande håller detta, de skriker ju högre än någonsin nu naturligtvis. Kolla, kolla, det är BlackRock, men för fan alltså. Ja, ungefär så. Mm. Det är då man egentligen säger, nej det är inte BlackRock, det är Vanguard. De konkurrerar med varandra. Konkurrens alltså. Ja. Kan man säga så här också, och en grej som är kanske lite värt att tänka på i de här sammanhangen är att man vill dämpa den här smällen som kommer från det valutafinansierade systemets kollaps. Då är det nog ganska bra att kunna förstatliga de här grejerna, ha staten och sätta in som kollateralt värde eller säkerhet då. Finns det något annat alternativ? Nej, det gör ju inte det. Liksom. Ju lite så. Vi har ändå kommit iväg sända på många på sätt. På många sätt, det finns inte så jävla många alternativ kvar. Nej, men sådär. Och det kan man ju bara konstatera att just den där delen, hur så att säga, tågordningen går i de finansiella svängarna. Varför gör man som man gör då? Då? Mm. Och det har ju aldrig någonsin ens kunnat vara på något annat vis. Alltså. Nej, mekaniken är ju vad den är. Och tittar man på det här med Peter Thiel och man tittar på Palantir och det här. Vad är det här för någonting egentligen? Det är en bra fråga. Mm. Det där är ju som... Det är en bra fråga. Och jag garanterar det har väldigt, väldigt, väldigt lite att göra med rymdödlor och Rothschildar och... såna här grejer alltså. Det är inte ens frimurare vet ni vad alltså. Kommer komma, inte ens de kommer inte komma med i det här alltså. Jag är säker på att det här med... Illuminati då? Jag vill ha Illuminati. Jag vill ha mitt Illuminati. Där med underläppen såhär. Nej, kom igen, seriöst. Nej, men det är ingen... Det här är inget planerat skit alltså. Det är bara slump allting.
Ja, och då har man då investerat i de mest olämpliga företagen. Och bara det där liksom att hålla på med Panda Electronics då tillsammans med kineserna. Det är det man äger 51%. Men hur kommer det sig att när man lagstiftar de här grejerna som man har gjort... Och sen låter man det bara vara, fast det är liksom, det här är dummare än Adolf Hitler och Hermann Göring inte upptäckte. Från 1933 till 1908 att den 38. Lilla banken Warburg-banken i Tyskland var ägd och kontrollerad av judar. Det tog 5 år för dem att upptäcka det. Jävlar vad konstigt. Jag tror det var så. Ja, jag tror också det var så. För Hitler var fan dum i huvudet. Alltså, ja. Och det man måste ju ha varit kan det, nog säga på många sätt så var han fan det, absolut. Ja. Alltså det här är fan alltså. Det gäller att tänka till. Det här har hänt förr alltså. Mm-hmm. Och det var inte sant den gången heller alltså. Nej. Även om folk trodde på det så visade det sig att det kanske var sant, men det var inte verkligheten. Nej. Verkligheten var någon helt annan. Ja, vi bara undrar och tarot alltså. De har gjort det igen tycker jag. Ja, men de är ju kommer tydligen varje fredag med ett ja, jag tycker de är sköna. Ja, trevligt. Kan inte vi få göra någonting då mer? Jag vet inte om det är så bra idé, för jag har nog bara gåpskrattat och flamsat. Ja, men vi säger det liksom. Det är liksom en, jag vet inte vad man ska kalla det för. Ja, jag har inget emot idén så, absolut. Ja, men det kan vara trevligt. Ja. Det blir nog inte otrevligt. Nej, det tror jag. Det är svårt att tro faktiskt. Jaha, och så kommer vi då till det här jättefantastiska när den ryska nazimilisen hotar med stridsvägran alltså. Tänk när det kommer stridsvägran alltså in på banan här. Stridsvägran, ryska nazister. Är det ett brottsbalksbrott eller vad fan är det för någonting alltså? Ja, det är nog något för militären. Den nynazistiska ryska milisen Rusic hotar att överge striderna om inte Moskva får gruppens ledare frigiven från häktet i Finland. Finland har väl lite, var inte Adolf Hitler som åkte till Finland när Mannerheim fyllde år till jag vill minnas. Ja, de han verkar väl ha lite på i bagaget där. Han Mannerheim bättre på svenska och ryska och tyska än finska. Styrkan verkar sannolikt nära fronten i södra Ukraina där Ryssland inte har råd med avhopp enligt tankesmedjan ISV, då den ökända ska vi tillägga då numera. Ja, sedan tid tillbaka sitter 36-årige Vojislav Tordon, tidigare känd som Jan Petrovski, häktad i Finland misstänkt för att ha begått terrorbrott i östra Ukraina under 2014-2015. För vems räkning framgår inte här helt klart alltså. Det var ju några som slog på då östra Ukraina där. Donetsk och Lugansk och där. Och det var ju ukrainare som slog på och det var Azov-bataljonen och så vidare. Så, ja, jag så vet inte. Så. Men så där behöver ju inte egentligen vara osant på det viset. Alltså. Och Tordon är en av ledarna för den paramilitära och uttalat nazistiska styrkan Rusic som länge strid med ryskstödda separatister i Donbass. Ja, men så här då. Om nu den här Tordon är och hans liga där är uttalat nynazistiska. Är det någon som följt allvar och tror att de liksom gillar Putin och tycker illa om Azov-bataljonen då? Är det här jättesvårt att liksom... Ja, jag vet inte hur det är som, men det är ju som sagt idén idag alltså, så, vad ska man säga, det är ju som sagt det handlar om optiken. Ja, man kan säga stackars Volodask. Ja, det kan man väl säga. Fast det tycker jag egentligen inte, för han har fan bäddat så han kan ligga. Ja, man kan väl säga så här att Ukraina har fått in en fot genom dörren och det är ett ansträngt läge för den ryska sidan. Därför kastar man nu in de resurser man har och frivilliga strukturer kommer in. Det här kan vara absolut vara en av dem. Alltså, gruppens storlek är okänd. Förra våren bedömde den brittiske Rysslandskännaren Mark Galliott att det rör sig om ett par hundra soldater. Hur man än tror att Rusic är mindre än så, snarare omkring 50 personer, alltså 2 skolklasser. Ja, det är inget elitförband, men de har krigat sedan 2014, alltså sedan Majdan. Okay. Men det, hur kan de ha gjort det? Det har ju inte varit krig för fan sedan 2020. Jo, men mot Donetsk och Lugansk har det varit. Men det blev ju inget krig förrän Ryssland gjorde sin fullskaliga invasion. Innan dess var det ju ingen krig.
Om du frågar, jo, ja, jo, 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 men det, det är väl det kanske som är poängen här. Ah, det kan vara så. Så kanske, kanske så, alltså. Men jag vet inte. En liten sådär passning om att det kanske var krig innan. Ja, han tror därmed inte att det kommer få några större konsekvenser för striderna om de här skulle lämna fronten, alltså. För den ryska ledningen är de, precis som med Wagner, fängelserekryter i förbrukningsvaror, alltså. Ja, Ryssland har tidigare haft problem med olydnad och avhoppshot inom den egna armén i Zaporizjzja enligt ISV. I juli sparkades generalen Ivan Popov efter att ha försökt runda militärledningen och framföra kritik mot Rysslands krigföring direkt till Vladimir Putin. Ja, missnöjet och antalet som deserterar kommer antagligen att öka framöver enligt huvuden. Framförallt bland de mobiliserade. Ja, de som inte är mobiliserade kommer att lite svårare att hoppa av. Ja, nästan ett år har gått sedan mobiliseringen. Möjligheten att rotera personal och ge permission har inte varit särskilt stor. Människor som inte är vana militär utan har tvingats in i armén kommer naturligtvis att känna utmattning. Det gäller för båda sidorna i kriget. Skillnaden är att medan ryssarna tvingas backa rör sig Ukraina framåt om än långsamt. Det ger ett mentalt övertag. Nu går vi också mot höst och kylan. Och den kommer att komma nu. Och det kommer inte att bli lättare för de som ligger och försvarar de ryska befästningarna. Nej. Det måste innebära att bli lättare det blir mycket, för de som anfaller lättare. Dem då. Ja, så måste du vara då. Ja, men så är det. Ja, ja, det var så fruktansvärt lätt när Stalingrad för Hitler, tror jag. Ja, ibland tror jag de skriver sånt för att man ska få lust att slå människor. Ja. Så man artiklar liksom. Speciellt på DN faktiskt. De är duktiga. Ja, som sagt. Och det stod ju Hitler på de här narkotika. Ja, en del stod det Hitler. På andra var det hakkors på. Och sen var det svenska regeringskansliets sigill också. Det. Ja, ja, så det var det Tag Heuer också. Ja. Klockloggan där. Mm. Ja, det är ju speciellt, alltså. Kallar man lugnt sen. Ja. Faktiskt. Och i Vitryssland så utfärdar man falska pass till Wagner-soldater som ska kunna genomföra terroraktioner i Europa då. Mm. Ja. Nej, jag vet inte, Conny. Det är fan, alltså. Det låter som projicering. Ja, men lite grann, va? Ja, något faktiskt. Jag tycker det verkar lite löjligt, alltså. Ja. De har fått vitryska pass, alltså, med olika namn och efternamn. Och då kan de enkelt ta sig in i EUs territorium via vanliga gränsövergångar. Ja. Det är bäst vi stänger ner alla gränser då, så vi inte får vara. Ja, minst, alltså. Hur många är de? 38 miljarder, eller? Ja, jag tror det. Gubbarna, alltså. Ja, de verkar ju finna hur många som helst överallt hela tiden. De är värre än ISIS. Ja, det finns flera tusen Wagner-gruppen kvar i Vitryssland, alltså. Mm. Det är lite lustigt. Vad fan tog IS vägen och ISIS? Nu är det Wagner som åker runt. Vad ska de göra med sina falska pass? Ska de åka in i Europa och spränga någonting? Ja, eller? Jag vet inte. Vad ska de uppnå med det? Ja, det kan man fråga. Måste vi läsa sådana här artiklar? Nej, det behöver vi inte göra heller. Ja, och i upplysningssyfte så måste vi... Ja, kanske. Ja, men belysa dem. Sådär. Jaha, och det här med Naturhistoriska museet... Det är ju lite speciellt, alltså. När det tillkomsten, vem finansierade det här spektaklet, med vilket syfte och så vidare. Det är ju någonting man kanske ska ta hänsyn till i det här, för det har figurerat en massa olika uppgifter i olika sammanhang då, och att det här är Wallenbergs stiftelse finansierat, det behöver vi kanske inte. Det är som det är. Ja, alltså. Men i Göteborgsposten den 5/5/2019, va, tror jag det var. Mm. Så skrev man en artikel som heter "Rensa inte bort rasbiologin av ideologiska skäl". Då kan man ju kanske tänka på att det här med... De har ju haft en massa grejer där och
i de här sammanhangen som finns där. Och möjligen kan det ju vara så att det finns sånt på själva stora firman i Stockholm också, inte bara ut med en landsortsfilial i Göteborg. Skulle man kunna tänka sig. Ja. Och dessutom kan man tänka sig sådana här Alice Olga Konstans Wallenberg, alltså. Ogift Nickelsen, född 4 juli 1858 i dåvarande Christiania. 2 år efter SE-banken startade. Ja, lite sådär va. Mm. Det var en norsk-svensk donator. Och så kan man ju uttrycka saken då. Alltså. Det kan man göra. Och hon var även då styrelseledamot i Svenska sällskapet för rashygien. Och får man inte ihop det här pusslet nu, då vet inte jag längre. Alltså. Nej. Ja, jag har tyckt så länge. Så jag tycker det är lite udda att ska behöva... Att det ska behöva dras i långbänk på det här sättet på den här skiten. Ska det vara så jävla svårt att förstå orden som står? Mm, jag vet inte. Men det är klart, kan man inte skilja på sanning och verklighet? Så? Ja, Svenska Dagbladet börjar flagga för att det här med ökat dödstal hotar offensiven. Ja, och därför det kan man säga, dör de tillräckligt många så blir det ju ingen offensiv. Det är inte skitsvårt. Och eftersom det här börjar komma ut överallt då, de här med satellitbilder och annat, och det är ju hur lätt som helst att se folk på jordens yta nu med värmekameror och såna grejer. Så Ukraina har deklarerat att landets dödssiffror från kriget mot Ryssland är en statshemlighet, så det får man inte tala om. Datan är hemlig för att fienden inte ska kunna använda dödstal eller andra skadade eller antal skadade för att kunna förutse våra kommande steg, motiverar ministern den offentliga munkaveln. Jag vet inte, det är så jävla dumt så... Ja. Faktiskt. Ja. Men man kan väl snabbt konstatera att hade inte de här dödssiffrorna varit så himla höga så hade de släppt dem. Det är ju så. Ja, men så är det ju. Faktiskt. Och... Sen, hur väl de beskriver verkligheten och inte hur verkligen. Och vet du vad, det är börspanik och investerarna flyr Kinas autokrati. Mm. Och det kan man väl säga så här att om det står den här vem är som kommer ta över de här företagen som går lite knackigt då i, om man vill säkra så att säga landet Kinas fortlevnad, kan det vara så att det kinesiska staten kanske tänker sig att ta fram exproprieringsverktygslådan här nu. Det är väl inte helt orimligt att tro. Det är inte minst med tanke på att Kinas Xi Jinping där även är överbefälhavare. Men det skulle man kunna tänka sig. Ja, faktiskt. Han är inte bara liksom... Är han president? Eller de är presidenter där, va? Ja, det är bra. Statschef kan vi säga. Han är inte bara statschef, han är alltså överbefälhavare också. Faktiskt samma som USA. Ja. Det har de så också. Faktiskt också, ja. Tänka sig. Alltså. Och Donald säger ju att han känner sig väl och har kommit på överens med honom. Ja. Och jag tror han faktiskt. Ja. Och Tucker Carlson försöker få till en intervju med Putin. Mm. Det var ju konstigt. Ja, jag tror han kommer få den. Det tror jag också. Ja, faktiskt. Jag är rätt säker på. Och på vägen dit naturligtvis så visar det sig att NSA, han hade inte skickat de här förfrågningarna för NSA var inne och kika på hans... elektroniska meddelanden och grejer. Ja. Så fick vi det också på färden där. Ja. Som sagt var optiken är inte otydlig, tycker inte jag. Faktiskt. Nej, det tycker inte jag heller. Och makaronen har det inte lätt nu, vet du, när hela kolonialväldet faller samman för han i... Han får skicka in legionen helt enkelt. Det är... Placé när de kommer på tapeten. Mm. Kan det vara så att man inte är så pigga på att skicka in legioner med avseende på vad det han... De sa ju de här som får falska pass, där de flesta var ju tydligen stod i begrepp att åka till Afrika och göra någonting. Det är också konstigt. Jättekonstigt faktiskt. Kan det ha med legionerna att göra? Skulle det kunna bli som så att legionen står mot Wagner någonstans för optikens skull? Och... Ja, men det kanske man skulle tänka sig. Man vet han det. Men det vet man ju inte. Det återstår att se helt enkelt. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Mm. Och med det så börjar vi ju snurrat en bit här alltså. Vi har gjort hyfsat bra ifrån oss med andra ord idag. Ja, faktiskt. Det är ju lite som det är här nu med allting. Mm. Och som sagt,
Tucker Carlson och Vladimir Putin, ja. Mm. Undrar om Tucker Carlson kan någon svenska? Ja, alltså det hade ju varit, det lär inte hända, men tänk om Putin och Tucker skulle börja prata svenska med varandra helt plötsligt i intervjun, då hade jag fan smält av alltså. Det vore ju ett avväpnande sätt om inte annat. Ja, då är det inte så många som... Så jag tror inte det, nej, det är för tidigt för något, ja, sånt än, det tror jag. Alltså, men det hade ju fan varit något roligt, som man skrattat så här hårmynt. Ja, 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 ja. Vi får se. Ja. Jag tror det är lite tidigt ändå. Ja, det tror jag också. Alltså jag misstänker, jag tror till exempel när valfusket blir avslöjat i USA, det kommer liksom inte pekas på Sverige med en gång. Nu kan jag tänka mig. Nej! Jag misstänker att det kommer pekas allra mest på Kina. Ja, ja. Och vi vet ju vad kineserna har sagt om den senaste tidens svårigheter. Så vad de kommer att peka, det får vi se då. Ja. Kan du inte förstå på grund av dålig insikt i sak, så kan du inte förvänta dig att fatta bara med hjälp av tro. Nej. Och jag menar, förstår du inte vad orden faktiskt betyder, så hur mycket förstår man då? Jag vet inte. Då är vi tillbaka till den skillnaden mellan verklighet och sanning. Det är inte synonymer. Ja. Sanningen är i bästa fall den mest rättvisande beskrivningen av verkligheten. Mm. Det är inte samma. Nej. Det kan inte bli samma. Så är det. Ja, kan ta ord, för det var på det inlägget där. Det var någon som hävdade liksom att om vi har en tavla då. Då är ju sanningen att en tycker den är ful och en tycker den är fin. Liksom. Så här, men, ja, det är det. Det är sanning, det är den. Och bägge är sanning. De är olika, men bägge är sanna, ingen ljuger, för de tycker vad de tycker. Och verkligheten i detta fallet är att tavlan finns. Mm. Inte vad de tycker om den, vad de känner inför det. Verkligheten är att tavlan finns. Sanningen är att en tycker den är fin och en tycker den är ful. Ja, eller vad de tycker. Och ingen av dem ljuger. Så länge de tror på och tycker på det. Men det är, alltså faktiska omständigheter i sak är en sak. Och beskrivningen av dem är en annan sak. Ja. Jag blev lite förvånad i morse efter inlägget när jag läste lite. Fan, det är många som tycker det är krångligt. Och det är tråkigt, tycker jag. Det är inte så krångligt, tror jag. Jag tycker inte det. Jag blir så förvånad. Ibland undrar man om en del gör det bara för jävlas, alltså. Typ. Man får se hur långt de kan ta denna. Mm. För man vill inte gärna tro att det är så jävla trögt överallt. Det... Nej, men nu är det inte så jävla trögt. Jag tror inte det ändå. Nej, men fler förstår ju någonsin tidigare. Ja, visst, liksom fan, så är det. Så är det ju definitivt. Det här är ju ljusår bättre, ja. Liksom. Och vi börjar ju till och med kunna diskutera emellan sådana här tidigare falanger och så vidare. Så det är ju liksom... Mm. Och ja, det är väl bara liksom att vi i princip, du och jag, då låter bli att vara allt för då. Så man kan... uttrycka det kanske ignorant eller sådär, kanske, jag vet inte. Men att det liksom, det är ju det här med kommunikationen, och det vet ju vi också liksom. Så och jag vet också att jag är inte för alla, jag kommer aldrig vara för alla, jag siktar inte ens på att vara för alla. Nej. That's it bara. Nej. Så bara. Ja. Med det, kära vänner, så tackar vi för oss idag. Och ja, vi hörs ju som sagt senast på fredag. Mm. Och vi tackar för oss och vi tackar er för att ni finns. Ja. Och sen så får vi tillönska er en trevlig piglördagskväll. Så hörs vi senast på fredag. Senast.